Kom Henrik, varmt. Varmt sin i helvete. Varmt. Jag tror att det är kanske 36 grader ute nu. Helt genomsvettig, jag har precis kört klart för idag. Sista sträckan var 108 kilometer lång. Och den gick från snabbt i början till ännu snabbare till jävligt snabbt på slutet. Och oljetemperaturen stod ungefär 50% förbi rätt, rakt upp. Ja, det var allt gick på max ska jag säga, även vi. Men vi har haft en riktigt bra dag, vi var snabbast på de två första. Alla tider har inte kommit in på sista, så vi vet inte vad vi hade för placering där. Men vi skulle ha haft en lite längre växellåda. Det hade inte gjort något med 20-30 km till. Nej, det är som sant. Men i alla fall, sammanfattningsvis en bra dag. Vi lyckades ta tillbaka mycket tid på dem i toppen, så vi är nu bara en minut från andra platsen. Och i morse var vi väl kanske 6-7 minuter. Så det finns chans på att vi kan köra till oss en andra plats imorgon i alla fall. Och sen får vi se vad som händer med ledaren. Om han bara smyger på i Balder och tar sig i mål, så kommer han vinna. Men som sagt, det är långt kvar. Det är 3 sträckor imorgon. 8 mil, 5 mil och 2 mil tror jag. Så det är ju... Ja, 2 mil är som en liten shakedown. Det är en uppvärmning här. En liten sprint. En sprintsträcka. Ja, tack för idag. En dag till. Tack för idag.